musikalen. Wow! Ja! Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av The Hunter här på Figwip. Och idag så är vi på savannen. Bra, jag hade ett djur som sprang in i busken här. Där är den. Jag vill inte skjuta, för jag vill inte skjuta med fel vapen, vet. Det är inte din grej. Nej, det är det inte. Jag skjuter alltid med rätt vapen. Jag tror förut att jag sköt med fel vapen här. Det gjorde du, ja. Ja, 300 tror jag är för stor för han. Wow, vad väser du om? Väser? Nej, det var en gamesbok som ville para sig. Ah, för dig? Jag frågar inte. Jag springer mot den och hoppas på det bästa. Och där är en till rackare. Åh, varför springer du inte åt mitt håll istället, din dumme djur? Dumma djuret. Det där är nog lungan. Ja. Vital organ hit. Gott folk, välkomna till Afrika. Ja, på savannen. Ja, idag jagar vi här ute. Mm. I värmen. Det var så himla kallt sist gång. Ja. Ja, men det var det dock. Det var svinkallt. Det var ju -4 grader. Jag börjar ju ta ledningen här, tänker jag. Jag börjar ju diskutera lite med Karo här hemma om vi ska köpa något göttigt ställe på något varmt ställe i världen. Dit vi kan åka på vinterhalvåret och hänga och götta oss. Och på sommarhalvåret kan vara i Sverige. Ja, men det hade väl varit hela super. Hela pensionärsgrejen, du vet, ja. Fast 30 år tidigare. Ja, men typ Kanarieholmarna. Ja, men typ. Du vet, det hade ju varit, jag menar, hennes farsa bo ju ändå där liksom. Men hur är det med uppkoppling och skit där då? Nej, den är ju inte så bra. Men det finns ju singleplay-spel halvåret. Ja, precis. Det har kommit en ny koduppdatering. Det tar 8 år upp. Nej, det är liksom, det är det som är nackdelen då. Men det, alltså det finns säkert bra där också, ja, men det kostar nog därefter också. Oh my god. What is my god? Oh my god. Oh my god. Vadå? Det här lilla djuret har blivit träffat 4 gånger nu. Där! 4 gånger tog det för den här rackaren och gå ner. Åh, herregud, gott folk. Vilka fina skott och 4 träffar av 4 möjliga. Det är riktig kvalitet. Nu ska vi se, det var ganska långt också. Det var i alla fall en 10-20 meter. Nej, men jag ska, men det var väldigt långt. 2 kilometer. Jag hörde harar, men jag tycker de är svåra att se. De stompar ganska hårt. Ja. Let's stomp! Jag fick mitt har-rifle med mig. Det har du, ja. Ja. Det är inte så att du har det med dig i ditt harem. Ha det bra. Ha det bra. Ja. Och nog om det. Det måste jag i alla fall, jag måste ju skjuta den här på 100 meter i alla fall, kan jag tycka. Kan man tycka. Ja. Den lär ju inte få så bra betyg på den då dock. Eller vad säger man? Jag tyckte jag såg en liten jävel och sen bara nej, det var ludd som flög. Oj, animal shot more than 2 times. Ja, det faktiskt. No vital organ hit. Det var därför, okej. Okay. Jag träffade inga vital organs hit, men jag träffade 4 gånger så it's something. Nu glömde jag se hur långt det var också. Gott folk, det var sket sig. Ja. Nu är det så faktiskt inte längden på skottet som spelar roll utan hur man faktiskt bara träffar. Ja, lite så. This is, you got a point, så att säga. Det kommer nog aldrig kunna lyckas igen, min, vad är det, 403 meter vital organ. Det där är bara så här, hörsägen nu. Nej! Det har gått så lång tid att det har gått från typ till någonting, till en legend slash myt slash hörsägen. Men alltså, om du går in på hunting log, hunter och hunting profile, då är det 403 meter. Ja, du säger det. Jag har ju aldrig sett det där. Nej. Riktigt. Men... Nej. Det är också så, kära tittare, att vi har ju så att den som vinner matchen, det är där vi lägger ut. Så att det blir en spoiler. Shish! Nej, men det har lite med att göra, alltså den som skjuter mest. Med. Ja, det blir roligast när den... När det händer saker. Ja, det blir det. Wow! Blue Wild, yeah. The Beast.
Nu jädrar. Kom hit, grabbar! Jag skjuter fan, du får ju se djur i alla fall. Jag bara får se en rackare. Jag hör dem. Jaha. Jag har inte hört. Imorse. Jag har varken hört eller sett något spår. Oj. Oj, pita arg. På ovanlighetens skull. Ja, precis. Det läskigaste i den här har ju varit när man faktiskt har blivit jagad av lejon. Lejon? Ja, men när de smyger på en i gräset. Och sen ja. Sen någon som är OP tycker jag, det är i Yukon, vargarna där. De är så jävla hyperaggressiva. De är starka. Ja, det är också. Men det är så här, ja, vi är vargar och vi ser en människa. Vad är det första vi gör? A. Ät upp den! Ja, eller B, sticker därifrån. IRL tror de sticker därifrån oftare faktiskt. Det tror faktiskt jag med. If we're gonna be all honest here, I think they will just rush in därifrån. Ja, rush B. Alltså, det här var en väldigt lugn dag för mig idag. Jag ser ingenting. Jag ser ibland. Ska jag hitta rätt vapen nu? Jag har ju så jävla många på mig. Hur många har man på sig då? Jag har på mig 3. Jag har på mig 4 eller 5 tror jag. Va? Kan man ha så många med sig? Ja, det kan man om de väger lite. Och jag har ryggsäck också. Ah. Men ryggsäcken gör att du låter och syns mer. Jag tänker, här ute på de här avstånden så borde man ju faktiskt kunna springa och bete sig ändå utan att det ska påverka. För jag menar, det är ju ganska långt. Om man inte ska, men... Nej, men inte kanske bete sig, men... Alltså, jag hör de jädra warning-tampsen. Jagar du fortfarande hare? Varför gör du så? Att du inte släpper saker och ting? Du bara ska fortsätta. Jo, men jag hade ju vildebeast när jag gick mot den och så kom en massa harar i vägen. Det gjorde du, ja. Där har vi en. Jag hade faktiskt helt ärligt gärna sett mer fåglar i det här spelet som man kunde skjuta på. Jag säger inte att man måste få poäng och skit. Men du vet, varför lägger de inte bara in massa fåglar? Vi är ändå mitt ute på öknen. Eller vad säger savannen? Fasan var faktiskt en av mina favoriter, klassik. Det är bara att lägga in mängder med fåglar. Låt folk skjuta. Have fun, gott folk. Låt dem gå ut och jaga, du vet. Hallå, så Glenn. Är du Göteborg, Jögar? Ja. Nervös vildebeest. Har inte du några kompisar? Vad tråkigt. Alltså jag, när jag brukar jaga på den här kartan, då brukar jag nästan alltid vinna. Ja. För jag brukar få så jäkla mycket djur. Och idag så har jag sett en enda lite rackare. Så, nu ska vi se om det där blir bra. Proshit! Tack, så ska du ha. Vart är jag ens? Har jag... Är det de här gröna man inte har varit på, va? Ja. Mm. Ja, jag går en minut till här och skulle jag inte hitta någonting så teleporterar jag bort till nästa hus. Jag vill teleportera tillbaka till nästa hus. Nästa housey. Housey-bousey. Och är det inte här det finns bra. Buffel, va? De är aggressiva. Det finns väl allt möjligt på den här kartan, typ, utom vargar. Ja. Nu hörde jag faktiskt någonting. Hallå, eller? Lesser kudo, mating call. Låt mig komma till dig. Ska jag bara säga hej. Jag springer åt. Nu kan, normalt sett är jag bra på engelska och så vidare. Men vad betyder ordet canter? Hallå där, faren. Va? Fan, den såg mig och gittade härifrån. Jag såg den längst bort i kanten. Åh nej. Vad sa du? Vad betyder ordet? Canter? Ja. Canter. Undrar om den här blåvildevisen har kantrat. Canter, men var fick du det ifrån? Ja, det stod där på ett spår. Aha. Vad betyder det? Att de har trottat eller någonting? Jag vet inte. Det kanske är en springstil, vem vet. Förmodligen. Hallå, har du en? Fan, du får ju djur! Kula! Jag ser ju inte ens ett jävla djur. Ursäkta gott folk. Lite aggressiv. Bra, yes. Alltså hararna retas med mig. Haras! Det var det snabbaste skottet från
från upptäckt till skott till död jag varit med om på den här kanalen, tror jag. Oj då. Vad sa Fig Whip? Touché. It's funny because it's true. Åh, jävlar. Där har vi dig. Men kula! Hur kan man sikta så jädra dåligt? Jag vet inte, men du får i alla fall skjuta på någonting. Jo, men... istället för att slappna av så bara, jag skjuter. Ja, men man kanske inte ska slappna av alla gånger heller. Som den här som jag sköt på nu. Det var verkligen bara, jag ser den, jag siktar, jag skjuter. Och den stendog. Gå på känslan mer liksom. Det här var en... Nej, men jag träffar fanskapet. Det var en läserkudo. Hallå så, lilla haren. En silver. Den här var någon. Va? Någon? Inget står det. Okej. Okay. Trophy rating, harvest check, none. Allting var perfekt, vet. Proper ammo. Animal shot en gång. Intact trophy organs. Hit one vital organ or more. Jag träffade hjärta. Åh, jag träffade hjärtat på den. Flesh, left lung, left humerus, heart, right lung. Allting träffade jag på den. Och så blev den none. 300 poäng dock, alltid något. Men kul hål har inte han i ansiktet, det är tydligt. Det har den inte, nej. Du som har streamat detta nu på sista tiden, hur känns det i streams? Flyter det på bra så, eller? Ja, det tycker det bra. Flyter det på bra. Vad har vi där borta? Gud, vad långt bort. Den är så långt bort att jag kan inte ens trycka på E, du vet. Vad fin den är. Den är helt vit. Ja. Den vita valen. Jag träffade den, va? Alltid något. Jag får glad för det lilla då. Undrar vad det blev för träff dock. Jesus Kristus. Den var långt bort. Då. Jag måste springa dit och kika på vad det var för träff. Det var långt bort, gott folk. Det där förtjänar en tumme upp. Den här videon kan ju omöjligt få lika många tummar som min bapelsin som jag gjorde la ut på Instagram i alla fall. Jag såg den och så gick väl av mig. Den har så sjukt mycket tummar. Bapelsin, gubbjävel. Åh, herregud. Någonting som de har fixat väldigt bra i spelet tycker jag är själva atmosfären. Ja, atmosfär. Atmosfär är inte så mycket i era videos. Atmosfär. Och sen tycker man att man ser saker och så zoomar man in och bara, nej, det var en blomma. Blomster. Jag vet inte, jag har varit... Jag sköt på den här rackaren. Jag tror det var här någonstans. Nu kanske inte jag ska säga för mycket, men nästa gång. Wow, buffel, buffel, buffel. El buffel och buffel och buffel. Här var det blod. No organs. Shit! No! Jag hade hoppats på att det skulle vara en fin träff på det avståndet. But no. Wow, här kommer han. Göran. Men Buffel, du skulle springa åt mig, sa vi. Åh, herregud. Det var för mycket då. Ja, det gör jag. Hej, hej. Aj! Woo! Fan, så kommer den till. Kula! En död. Allt låter normalt. Fan, tog den spåret vägen? Silver, räcker. Spåret bara försvann. Säger om spåren på den, varsågod. Oj, oj, oj. Vänta nu, vad hände? No organs hit. Oh, han hatar mig. Oh my god, vad jag kommer dö här. Ja. Jag tar med bågen, det är inte trappt. Spåren gick... Spåren bara försvann för mig. Du, jag kör Quake.
Spåren bara försvann. Fan också, jag hatar när det blir så där. Och jag håller på att göra en egen piggekott här. Vad heter han, sa du? Piggekott. Vad är det? Det är alltså en igelkott, tror jag. Som är med Bamse. Där dog han. Fanskapet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 träffar. Herregud, men dina poäng dock. Mina poäng är ju bedrövliga. Eller, ja. Stackars riktigt. Jo, men jag fick den 700-ringen så jag är nöjd med liksom. Ja. Jag tror han var silver bara. De har ändrat scoresystemet helt till höger och vänster liksom. Alltså vad fan har hänt med det här spelet? Det är två spår som går mot varandra. Ja. Den ena går åt vänster, så går jag åt det hållet. Ja. Hittar blod, sen nästa spår går åt höger. Det är som att de möter varandra i mitten och sen blir det inget mer. Nu är det bara för att vara elak mot evigt. Förbannat också. Hörde jag ett vårt svin precis? Bomba? Bomba! Oh, vad lugnt och skönt det blev. Ja, här har det varit lugnt och skönt i över en kvart hos mig nu. Trodde jag såg ett hjul, det var en container. Oj. Jag tror det är en bas. Ja, ja, jag tror inte att det står en random container mitt ute i Afrikas savann dock. You never know. Apropå det finns en jätteintressant dokumentär på SVT om en dansk kille som infiltrerade Nordkorea i 10 år. Oj. Där nordkoreanerna bara, ja men vi kan bygga en vapenfabrik. Men vi säger till urbefolkningen efter ett sjukhus. Och sen bygger vi ett hotell över vapenfabriken. Och sen kan vi även göra droger i vapenfabriken. Det låter väl bra, eller hur? Wow. Shit. Det låter som en dokumentär för inte mig. Jag kollar väldigt sällan på dokumentärer. Men jag antar att du tyckte den var rolig. Ja, rolig. Eller, rolig. Intressant. Ja. Jag däremot fixade ju... Hoppa, jag gillar inte att du ser så mycket djur. Ja, jag i alla fall har ju laddat ner den här som nu folk frågar efter. Disney Plus, du vet. Ja. Och där... Nej! Hype! Du är stor. Jävla stor du. Vad du ska dö. Ja, fortsätt. I alla fall. Där kollar vi på en musikal här om. Ja. Hamilton heter den. Ja, den... Jag vet, Simmer är väldigt big fan. Eller många är väldigt big fan av den. Den har fått... Alltså... Oavsett om man tycker om musikaler eller inte. Den musikalen... Wow! Ja! Jag fick en diamond! Fick du det? Jag fick en diamond! Nej, fick du det? Ja! Tack så mycket. Det måste vara din första diamond, va? Ja, det är min första diamond! I alla fall, musikalen har fått sjukt bra betyg och den var svinbra, ja. I alla fall. Grattis till Diamond, grattis. Det kunde inte bli en bättre avslutning. Nej. Än det här. Och jag kommer dra avslutningen, för figgen är alldeles för skakig för att säga någonting. Gott om folkom, glöm inte lämna en fet tumme upp för figgens allra första diamantdjur i The Hunter Call of the Wild. Och han har många timmar i det här spelet. Ja. Många djur. Men den första fick han... Det måste vara på grund av att jag bidrar med lite tur. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in nästa avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Ha det gott! Hej då!